Om jag ska berätta lite mer om mamma Signe, så var det ju så att hon växte ju upp då hos sin morbror Nils-Erik Johansson. Och när han började bli lite till åren så då och ville liksom dra sig tillbaka, då byggde han ett eget hus först var det Danielsson som köpte det och sedan var det Falk. Och nu är det ju den här Persson, ja, familjen. I alla fall så min mamma bodde nog hela tiden hos henne. Och då var det så att det var en som hette Karin Bylund som skötte anhalten, som skötte järnvägsstation. Och när hon pensionerades så då fick mamma det uppdraget. Mm. Jag skulle tro att det var nog inte så mycket betalt för det, men man kunde ju försörja sig i alla fall på henne. Så att hon skötte ju järnvägen då ifrån början av 20-talet och fram till 33 eller 34 någonting då Statens järnvägar tog över och anställde eget folk alltså. Mm. För att anhalten eller stationen Långviksmon hade utvecklats då och började bli lite grann industrisamhälle och sådär. Så att tyckte det Statens järnvägar att det var lönsamt att utveckla även station alltså. I alla fall så exakt hur det gick till då när pappa flyttade hem till Långviksmon i början av 20-talet och hur de då kom överens. Men i alla fall som jag berättade förut så förlovade de sig då 26. Och sedan så men min mamma fortsatte och sköta järnvägsstation. Mm. Så jag minns ju jag har minnen ifrån då hon var på järnvägen och stoppade tågen och liksom och klarerade dem och skickade iväg dem och sådär. Mm. Så att, och sålde biljetter och på den tiden var det ju så att då åkte ju folk med järnvägen. Då var det i stort sett enda kommunikationen eftersom bilismen inte var så där väl utvecklad på 20-30-talet inte. Det började ju komma bilar men det var ju dåligt med vägar. Jag skulle tro att vägen mellan Långviksmon och Björna den byggdes nog inte förrän i mitten av 30-talet någonting. Och innan dess så fanns det ju i stort sett bara järnvägen att lita sig till innan dess. Det men det var ju en bra kommunikationsled för att det var ju lätt och det fanns gott om persontåg och att man kunde åka med. Man kunde ju åka ner till Örnsköldsvik på morgonen och så fanns ju då möjlighet att åka hem på kvällen alltså. Så man kunde ju besöka Örnsköldsvik då över dagen. Mm. Och då åkte man ju först då till Mellansel och så var det ju då till att byta tåg och på bybanan ner till Örnsköldsvik då. Mm. Så att det var ju i alla fall så vad skulle du ta mer? Jag tänkte fråga lite grann, Signe, alltså gick hon i skola överhuvudtaget innan hon kom till? Ja, hon var ju född i Långvattnet och växte upp då tillsammans med sina syskon. Jag tror de var 8 eller 9 barn och då mamma var efter mamma så var det bara 2. Det var mamma var född 1894 tillsammans med sin tvillingsyster då Annie. Mm. Och sedan tror jag 96 eller 97 då kom Anselm.
Och så sedan 01 eller 1901 eller något sånt där tror jag min moster Ester var född då. Det var sista barnet i den kullen då. Mm. Som bestod av, jag tror de var 9 syskon. Mm. Två systrar till mamma Signe flyttade till Jämtland också och gifte sig där. Mm. En gifte sig med en som heter Hägg. Mm. Som var farbror till Gunder Hägg. Som var den här storlöparen på 40-talet. Mm. Skolgången i Långvattnet, det fanns ju en speciellt skolhus. Mm. Men det var ju inte så där väldigt välutvecklad skolgång, utan jag tror det var så att en årskull fick undervisningen på höstterminen, och så då nästa årskull då fick, ja, de växlade på något vis. Mm. Det där och ett tag tror jag nästan att det var varannan dags undervisning också. Skolgången var ju inte så där väldigt utvecklat, men de lärde sig ju läsa och skriva i alla fall. Mm. Det var ju det, baskunskaperna och i viss mån lite matematik också. Mm. Det var ju det som och mamma, hon var väldigt väldigt begåvad, så att det var inga problem för henne att ta till sig skolgången inte. Hon var ju väldigt duktig arbetsmänniska också. Hon kunde ju arbeta nästan dag och natt. Mm. I sin kraftsdagar. Mm. Hon var ju stor och kraftig, så att det var inga problem för henne. Hon var liksom lång. Ja, hon var ganska lång och reslig. Mm. Och det var ju det var där det hade han ju då, hon ju då efter sin mamma. Mm. Som också var lång och reslig, medan min morfar Johan Janedin, han var ganska kort och satt, men var väldigt stark. Mm. Och framförallt var han väldigt händig. Mm. Han bemästrade praktiskt taget alla det som behövdes. Mm. Han var snickare och han var timmerman och han var skräddare och han var skomakare. Och mamma berättade en liten tragisk händelse också som jag kanske kan återge. Det var så att min morfar, alltså då Janne Edin, han var väldigt skicklig skräddare. Mm. Så han skräddade kostymer och sådär. Och så hade han lyckats skaffa sig en symaskin. Mm. Som ju var ett villkor för att han överhuvudtaget skulle kunna ägna sig åt det där att sy kostymer och att, ja, skrädderiet. Men då var det så att de var tvungna att betala lite skatt. Och det var knapert, så de hade ingenting som, att betala det med, så att de blev restförd. Och då kommer då någon tjänsteman ifrån kommunen, var det väl, som skulle driva in den här skatten. Och då han inte kunde betala, då tog de symaskin hans i pant. Så att han blev utan symaskin. Och det där berättade mamma. Hon tyckte att det var väldigt hårdhänt handlat. Mm. Liksom, för att det enda som, bland det som han skulle kunna ha för sin utkomst, det spolierade de, eller de tog dem bort genom
den där åtgärden. Jag skulle tro väl att han fick tillbaka sin symaskin då ifall då när han skulle kunna skrapa ihop den där lilla summan som han resterade då i skatten. Men det var ju knapert och så var det ju litet hus och många barn. Mm. Och dessutom så mammas bror Anselm, han tog ju över då det där stället ifrån sin pappa och mamma alltså. Mm. Och de hade ju också ganska många barn. Men dessutom så bodde ju... min pappa, han levde inte så länge. Han dog rätt tidigt. Men mamma, hon levde länge. Henne minns jag ju till och med. Jag skulle tro att hon dog nog i slutet av 1940-talet eller något sånt där. Så jag minns ju henne. Det var min mormor. Lisa Johan. Och har minnesbilder och hur hon såg ut och sådär. Okej, hur såg hon ut då? Ja, hon var ju också stor och kraftig. Mm. Och ganska korpulent kan man säga. Alltså menar du lite tjock då? Ja, eller? Precis. Ja. Väldigt tjock? Ja, inte så väldigt, men som barn så märker man ju sånt där liksom. Mm. Ja, då, hur kraftig och stor de är. Men hon var väldigt snäll och godmodig så att och hon tyckte nog om barnen sina. Mm. Jag tror. Var hon, alltså du kanske kommer ihåg henne som gråhårig, men ja, jo då. Då var hon ju till åren kommen alltså. Mm. Hon var ju född 1851 tror jag något sånt där. Mm. Så att hon var ju över 90 år innan hon. För det där var ju på 40-talet då. Mm. Men hade hon varit blond? Eller hade hon ja, jag minns inte exakt hårfärg och sånt där. Nej, hon var nog gråhårig ska jag tro. Mm. Blå ögon. Mm. Jo. Ja, just det. Men... ja. Min morfar... Johan Janne Edin, han skötte ju också om den här vattensågen i var som försågare då i vattensågen i Långvattnet, den som de har restaurerat nu.